Kan du sammanfatta det gångna kvartalet? Ja, alltså både fjärde kvartalet 2015 och egentligen hela 2015 har varit väldigt bra perioder ur ett lönsamhetsperspektiv. Så vi förbättrade resultatet både Q4 jämfört med förra året och för helåret. Och det är drivet av många olika saker, ökad produktion och försäljning och så vidare. Och om man går in då specifikt på Q4 så hade vi även några viktiga projekt som vi lanserade då, vilket är den nya pelletsanläggningen. Och vi drog igång den egna avverkningen i Österlimsk. Vi lyckades fortskrida förenklingen av bolagsstrukturen ganska avsevärt med ett antal offshorebolag som vi gjorde oss av med. Och vi stängde slutgiltigen Archangelsförsäljningen. Så att det har varit ett väldigt händelserikt kvartal och vi är väldigt nöjda med Q4 2015 så som helåret. Och jag kan tillägga att det är första året med en vinst på helårsbasis för Rusfåret, vilket vi är väldigt glada över självklart. Trots lägre priser på sågade trävaror och grundvirke lyckas ni förbättra marginalerna. Vad ligger bakom den utvecklingen? Ja, dels har det varit en ökad effektivitet, så vi har en högre volym, producerad volym från sågverket. Vi har en bättre avverkad volym som har hjälpt att stå emot en del av de här prissänkningarna. Vi har även lyckats få ner kostnaderna ganska mycket, både på lokal nivå, delvis tack vare rubelpriserna, men vi har även på overhead-nivå fått ner kostnaderna ganska mycket. Och Österlimsk har vi ju som har varit målet, för vi har fått det kostnadsneutralt. Så på det hela taget så har ju bolagets marginaler förbättrats under 2015. Har etableringen av pelletsfabriken i Magistralny varit i linje med förväntningarna? Ja, det har absolut varit i linje och till och med bättre än så. Vi började bygga fabriken i januari 2015 och blev ju klar i slutet av 2015 och hann till och med ungefär med en månads produktion. Så att det har verkligen varit till och med bättre än planerat och under budget. Så att det har varit absolut ett lyckat projekt. Hur har arbetet fortlöpt med att utveckla den egna avverkningsverksamheten i Österlimsk? Det är samma där som med pelletsprojektet, att vi kom igång tidigare än initialt planerat och det har gått faktiskt väldigt bra med avverkningsverksamheten där. Och det är ju, vi har ju köpt in nya maskiner, vi har restaurerat vissa byggnader och anställt personal och det projektet fortlöper som beräknat och till och med lite bättre. Under kvartalet dirigerade ni om volymer till Japan till följd av prisbilden på vissa övriga marknader. Avser ni att fortsätta öka den japanska andelen av försäljningen? Man kan säga så här att vi hade en möjlighet att sälja en del av de produkterna som egentligen säljs till andra marknader, till Japan. Och det är en lite lägre kvalitetsmässig produkt som vi kunde sälja i kvartalet. Så förutsatt att vi kan det fortsatt också så kommer vi göra det. Men vi får se lite hur det blir och det beror lite på priset vi får till Japan jämfört med priset vi får till de andra marknaderna. Vad kommer Rusfåret att fokusera på under 2016? Vilka möjligheter ser ni i termer av tillväxt? Kortsiktigt så kommer vi fokusera på tre saker kan man säga under 2016. Det är att få upp produktionen i den nya pelletsanläggningen så att det går för fullt. Det är att få upp produktionen i den egna avverkningen så att den egna avverkningen i Österlimsk går för fullt. Och sen kommer vi fortsätta att jobba med optimering av våran skogsportfölj. Så vi annonserade ju även i senaste rapporten en försäljning i Magistralny av ett område som vi inte använder. Och där finns även vissa områden i Österlimsk som vi också är intresserade av att sälja för att ytterligare optimera. Och sen tittar vi ju kontinuerligt på nästa strategiska steg för bolaget.